Hej! Jag heter Peter. Vad heter du? Det här är face tracking direkt in från en iPhone XS till Unreal. Fattigmans motion capture. Jag säger inte så fattigman eftersom en iPhone XS kostar ju en tre förmögenheter. Visst var det ganska häftigt? Den filmar här och så skickar den. Eller den filmar inte, utan den mäter 3D-data från telefonen, skickar det till datorn och applicerar ansiktsrörelserna på en 3D-modell. Här kan vi få lite mer info om själva, när ni gör motion capture, ska vi se. Så där istället. Hallå! Hej alla barn! Hur går det för er idag? Har ni bro eller? Nej, nu tappar han bort mig. Där är jag. Hej! Tjena, tjena! Mitt bena! Hej då!